teaterkonsert som heter 27 här på Malmö Stadsteater. Och teaterkonsert är för mig som bor i Danmark nu för tiden ett ganska känt begrepp som kom igång redan 94 med en föreställning som heter Gasoline. Det kom sig av en slags vilja till att reagera på musicals, alltså den musikteatern som var dominant, och en ovilja till att berätta en linjär historia. Faktiskt jättemånga som dog när de var 27 artister. Det är ju löjligt många, och därför har det här begreppet Club 27 kommit till. Men de här sex upplever jag som de stora giganterna, liksom de som är de största. Det är liksom det är bara Rolling Stones, The Doors, Janis Joplin, Jimi Hendrix, Amy Winehouse och Kurt Cobain. Och för mig var det ganska viktigt också att det fanns en tråd in i nutiden. Och därför blir naturligtvis Kurt Cobain och Amy Winehouse väldigt viktiga i det här. I don't ever wanna drink again. I don't ever wanna drink again. Hon säger inte var ifrån hon kom. Begreppet Club 27 är ju ganska intressant, därför att det finns så väldigt många myter som omgärdar hela begreppet och försök på förklaringsmodeller varför att det är så många artister som har dött när de var 27. Och det är ju allt från ren new age, alltså numerologi, förklaringar på 27 och att det betyder någonting, och till medicinska försök att förklara att om man börjar ta droger i en viss ålder och lever riktigt hårt, ja, men då bör det vara cirka där som kroppen säger stopp. Mm.